Tjenare, tjenare och välkommen till ett feast! Trudelu! Var hälsad alla underbara aioli-krigare där ute och välkomna till ännu en vlogg! Vänta, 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 vänta! Nu måste ni vara helt ärliga där, att gäspade ni med oss eller att ni kände att ni varit lite gäspsugna, då måste ni tumma upp knappen, för det var ett litet prank där. Alltså vi har blivit ganska bra på att pranka våra följare. Nej, vi kan vara lite busiga sådär, kära vänner, ibland. Men nu är det så här att vi tänkte göra en vlogg idag. Men vad ska vi göra för någonting, Katalea? Vad är det vi ska skapa? Lavalampor, ja. Vi har tagit reda på lite fakta och researchat lite och kommit fram till det att man kan tydligen skapa sina egna lavalampor. Men så i vanlig ordning så tänkte vi att istället för att bara liksom säga idag ska vi göra lavalampa, så gör vi lavalampa och slut. Då tänkte vi att vi tar med er på en sån här vlogg och bara en familjemysdag. För vad ska du göra idag, Doris? Jag ska laga mat. Vad blir det för något då? Det blir en fläskfilégryta med hackebackspotatis. Det lät mycket mumsigt, mycket mumsigt. Vi får se om det smakar gott då. Ja, hoppas det. Ja, om inte har för mycket salt, fy fan. Doris, alltså jag skojar inte. Har ni sett såna här föråldrade mumier så här, som ligger och säger ungefär så där kan man se ut ibland när Doris. Nej! All vätska bara liksom så här försvinner ut ur kroppen. Doris sitter där med saltkaret och bara för lite salt, för lite salt. Aj fy fan, kära vänner. Men ja, idag ska vi bygga våra egna lavalampor och köra en mysig familjevlogg. Så vad ser vi nu, Doris? Så nu kör vi. Då, kära vänner, så är det dags att vi ska börja bege oss mot butiken och handla lite saker som vi kommer att behöva för att skapa våra lavalampor. Men innan det så tar vi och säger hej till Greger. Hej Greger. Är han busig? Vad gör han då? Han leker med den här bollen. Han tycker den är jätterolig. Han leker med bollen, ja. Ja. Och Greger, alltså han är så busig. Jag vet att jag säger det i varenda video, men alltså den här lilla wooftingen här, han är så busig. Och när man har en valp, det är ungefär som att ha en bebis hemma. Lämna bebisen eller valpen en enda sekund utan uppsikt och det är kört. Kolla här. Greger försvann då i några minuter och stolarna stod så här upp och ner på bordet för att vi skulle moppa golvet. Och kolla här vad busungen gjort. Och det är väl lite sådär att det kliar i tänder och sådär, och det kan jag förstå. Men ibland när man kör en sån här close-up på Greger så kan han vara jättefull. Jag kan tycka att han är så lite lik, vad heter det? Bill Skarsgård, Pennywise, när man kollar framifrån, för han är så lite skelögd. Precis som Pennywise i It-filmen. Men kära vänner, nu drar vi mot affären. Sådär då, då är vi framme vid affären snart i alla fall. Och jag tänkte gå igenom lite med vad vi kommer behöva köpa. Och därför, ja, du behöver ju lite saker till din köttgryta. Jag ska laga köttgryta. Nej, men i alla fall, jag kommer... Nej! Alltså, det här, jag hatar det här. Här tror man liksom att man ska kunna åka ner i rulltrappan, men det här är ju så här som sitter fast. Det spelar ingen roll hur mycket jag trycker. Och den går inte ner för att rulltrappan är stannad. Och då får man helt enkelt ta den jobbiga vägen och gå bort till hissen istället. Och det är lite så här frustrerande, men det är väl bara att leva med problemet och göra. Doris, behöver vi hålla lite grejer till ditt recept. Du håller det recept du kommer gå från, va? Typ-ish, alltså vi går ju aldrig riktigt från recept 100%, men ungefär vad vi behöver. Och jag behöver ju då ha allting till en lavalampor, för jag tänkte vi ska göra två stycken. Doris och Jason och jag och Katalea. Vi kör lite som ett team sådär. Ja. Och det man kommer behöva är någon glasbytta av något slag där man liksom ska ha allting i. Vi kommer behöva en lampa som lyser nerifrån och upp, och så behöver vi ha olja, vatten och karamellfärg. Sen behöver vi även ha någon sån här brustablett, så vi tänkte att vi kör på trio. Ja, ni får se helt enkelt, men nu går vi in och handlar lite. Okej, då inne i första butiken och det fick bli Claes Olsson, och nu tänker jag att vi ska försöka hitta någon sån här glasform här inne. Och här hittar jag genast två stycken som kommer bli perfekt, så vi tar två stycken såna här. Då har vi då själva glasbytterna vi behöver, men nu tänkte jag att när vi ändå är inne på Claes Olsson, tänker jag sen ha en liten spotlight av något slag. Så gärna någon plats som man liksom kan lägga under till så att den liksom lyser upp. Och jag tror det kommer ge en ganska häftig effekt, men frågan är vart de har det. Vad håller du på med där, Doris? Herregud, jag hade nästan sönder den här. Kör du sönder Claes Olsson? Nej, men den här vasen. Alltså jag måste bara säga att Doris, hon har inget körkort på varken bil, cykel eller vagn. Segway eller ingenting liksom man behöver köra. Men jag har kollat lite i deras här data här och jag har hittat på 172 hem. Så nu måste vi bara gå och hitta vart tusan det är någonstans. Här har vi hittat, och frågan är vilken vi ska köra. Jag tycker den här, för den här är fyrkantig och den kan du ställa på. Ja. Medan det här är rundad, den är liksom så här, det går inte den att ställa kupad. Någonting på. Ja, precis. Men den här är rak. Ja, och de här går på batteri med, så det är perfekt. Då slipper vi hålla på och koppla in i ström och hålla på, så den kör vi på. Då har vi i stort sett allting färdigt. Doris, kom nu, kolla inte på massa skit här. Nu går vi vidare, nu går vi in på Willys. Och här där ska vi då köpa allting till ditt recept. Och så behöver vi ha olja, karamellfärg och trio.
Okej då, då har vi det mesta som du behöver i alla fall. Och nu ska vi köpa allting till våra lavalampor. Så vi går bort till oljan. Här har vi då, och jag vet ärligt talat inte vilken olja det är man ska ha. Men jag tänker att det borde inte spela någon roll. Så vi kör 3 stycken rapsoljor. Kan jag ta 3 på en arm? 3 på en arm. Oj, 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 kolla Doris, kolla. Titt, titt. Sådär då, och det sista är att vi behöver karamellfärg. Jag tänker att, vilken färg vill du ha Doris? Finns oftast blå, svart, blå. Röd. Jag vill ha blå. Ja, och jag ska också ta någon sån här cool färg, kanske nej, gul, nej jag vet inte. Det måste ju vara någonting som liksom så här kontrastar väldigt mycket mot, och nu försvann Doris bort där borta. Men det måste vara någon färg som kontrastar mot oljan. Och oljan, alltså jag är ju som sagt färgblind, så jag har ingen aning om vilken färg den är, kan man säga. Jag skulle säga att den är gul. Men Doris, vilken färg är rapsoljan? Gul. Den är gul, den är gul, kära vänner. Shit. Ibland har man tur alltså. Du skulle köra blå sa du? Mm. Ja, jag tänkte att jag kör röd då. 2 sådana. Och där kära vänner var allting ifrån affären. Och treon den köper man i kassan och där, och det är inte så mycket att filma. Så vi syns hemma. Då är du hemma igen och ja, nu ska Doris här börja laga maten. Är du taggad? Ja, men först måste man städa, för jag hatar att laga mat i ett ostädat kök. Jag lagar, Christian städar jämt, han är bäst. Ja, oftast i alla fall. Många gånger så lagar jag också mat. Men det är lite så här typiskt, alltså, ingen av oss direkt så älskar att städa. Och ingen av oss är så här mega fanatiker på att städa heller. Så det tråkiga med det här det är liksom att när man ska laga mat då måste man ju städa. Och så då städar man, och sen lagar man maten, så är det lika stökigt igen. Så det blir liksom så här evig cirkel. Och en sak som vi faktiskt köpte idag, jag vet inte, nej jag visade det på Claes Olsson. Men det var en sån här vi köpte. Och det här, det är världens bästa uppfinning måste jag säga, för den är alltså riktigt grym. För du trycker på den här knappen, och när du trycker på den knappen så sprutas det ut lite så här skurmedel, och här nere så tvättar man sedan. Och den här är verkligen guld, speciellt nu när vi har lilla Greger här som kissar överallt inne. Och men vad ska du göra nu? Nej, alltså inte längre. Han gjorde, och då var den guld värd. Ja, precis, de första 1-2 veckorna i alla fall så kissar han lite inne. Och det tråkiga var att det började lukta. Och oavsett hur mycket vi än städade, så alltså det luktar verkligen kiss hela tiden. Och då läste vi på ett forum att man kan tydligen köpa den här, och den här går också att köpa på Claes Olsson. Och ingenting av det vi pratar om i den här vloggen är något samarbete av något slag. Det här är tips för er. Och den här heter då, vad heter den? Yoko Air. Och den här är helt sinnessjuk. Den luktar absolut ingenting. Men om det är såhär typ att det luktar gammal kiss eller så här, det kan lukta typ lite såhär A-lagare vad man säger. Och då sprutar man på lite av det där och lukten försvinner helt. Den är toppen. Och sen så är det även väldigt många som har kommenterat och frågat oss angående våran träning. Och hur går det egentligen Doris? Ja, det går. Alltså det var ju som så här, de första veckorna vi körde stenhård kost och vi gymmade och vi gick ner massor i vikt, speciellt Doris syns det mest på. Och det är ett problem jag har, att hur mycket jag går ner i vikt så har jag, alltså mitt ansikte, det är liksom där man ser extra chubby. Även om jag förlorar på magen så syns inte det mitt ansikte. Men ditt ansikte ser man på direkten när du går ner i vikt. Och vi körde som sagt stenhård träning, rätt kost och var jätteduktiga flera veckor. Men sen när vi nådde liksom våra så här målvikt, då började vi slappa lite. Men imorgon igen, måndag, så är det dags att kötta igen. Vi ska börja äta nyttigare. Jag, på tal om annat, jag ska sluta snusa. För vi var faktiskt iväg i Stockholm i veckan och gick in i en butik som heter, vad var den heter? Sigoteket i Stockholm. Och köpte sån här vape. Och det här är inte heller något samarbete, men att alltså, det här säger vi för att de var så sjukt trevliga i affären. För att alltså tydligen inom vaping, alltså det är en hel veten skapa, alltså det var så mycket, så de hade typ så här halvtimme kurs med oss och berätta hur vi skulle göra det. Så nu jag ska försöka sluta snusa imorgon och bara köra vape. Och vape är då så här, typ man andas ut bara vattenånga tror jag. Mm. Du suger in och nikotinen får du ju i en sån här olja eller vad fan. Ja precis, och många skriver också så, och jag antar att det är barn som skriver som inte snusar själva, att sluta med nikotin och sluta helt. Men alltså det är så svårt, jag känner att alltså, det går, det är svårt nog att bara sluta snusa, bara för att ha den här vanan under läppen liksom. Och sen är det som så här att många undrar också om jag också ska sluta. Jag ska inte sluta snusa, för jag är inte redo. Jag har sa det i en tidigare vlogg, jag är inte redo. Jag kan inte göra det bara för att Christian gör det, utan han är redo nu och ska försöka. Jag är inte redo. Och vi har ju även fått väldigt mycket så här tips om att om man väl ska sluta snusa eller röka, så måste man ha rätt inställning från första början, annars kommer det skita sig. Men kära vänner, nog pratat om vårt snusande och allt det där. Nu tar vi och börjar med maten.
Hur går det, Doris? Det går framåt i utvecklingen. Hur ser det ut då? Det bubblar. Det luktar mycket delikat, måste jag säga. Ja, men det kan vi göra så här att den får stå och puttra och våra hasselbackspotatis är i ugnen. Så vi tänkte att vi kan väl passa på att göra våra lövlampor så länge. Ja. Så vi beger oss mot stora bordet. Då, kära vänner, så sitter vi här vid stora bordet med alla våra barn förutom Ricky. Och varför inte Ricky med? Ricky ville inte och han bestämmer själv. Han tyckte det var roligare att spela sina dataspel. Yes. Men i alla fall, framför oss här har vi våran karamellfärg, lampa, olja, flaska, Treo, vatten. Och det är det man behöver för att göra en lavalampa. Och för att förklara för alla er som inte riktigt förstår hur en lavalampa fungerar. Och det är ju liksom så här att liksom för att få själva den här lavaeffekten, så är det som många av er kanske vet, vatten och olja, det binder sig inte riktigt bra. Och då blir det liksom så här att man ska fylla upp med 3/4 olja och sedan resten vatten. Och när det här är i vattnet, det blandas ju inte med oljan, så vattnet lägger sig på botten. Och sedan så tar du några droppar karamellfärg i, och de åker igenom oljan och lägger sig tillsammans med vattnet på botten. Och för att få själva den här effekten så ska man då stoppa in en brustablett. Och den gör ju så att den åker igenom oljan ner i vattnet, och sen så börjar den bubbla. Men i alla fall, den här börjar då brusa längst ner här. Och då gör ju den att den tvingar vattnet upp i oljan. Och det är då man får de här bubblorna. Ja. Och så har vi som sagt en lampa som vi då kommer tända och stoppa under flaskan så här. Så att det blir så här världens effekt. Precis, och då kör vi lite close-ups och så. Men vi ska väl ta och sätta igång och börja bygga. Är ni taggade? Ja! Jag hör inte, är ni taggade? Ja! Ja! Vilken färg ska vi ha? Den. Vad är det för färg? Blå. Blå! Vi kör rött, du och jag då. Och jag tänker, för att göra det hela lite roligare, just min och Jason, så den får ju då Jason hälla i. Men Katalin är lite liten, så du får hjälpa henne lite där. Så vi tar och börjar med att fylla på våran flaska med 3/4 olja, vilket är ungefär upp dit ungefär. Då är nu oljan på plats här och det är dags för oss att hälla i vatten. Och då tar du vatten och fyller upp till nästan upp till kanten. Och om ni kollar väldigt noga nu så kommer ni se att vattnet borde sjunka ner till botten. Åh, vad häftigt, vad fint det blir. Och nästa steg, det är då att tillsätta karamellfärg. Och det här ska man bara ha några droppar av. Så varsågod, Jason, jätteförsiktigt måste vi hälla upp nu, okej? Okay? Ja. Man kanske kan köra lite mer kanske. Vänta lite, vänta lite. Okej, jag tror att det räcker. Det har varit lite mer än några droppar, men jag tror det kommer bli bra. Då är det då våran tur. Ska vi hälla i? Ja. Bästa tarn. Åh, wow, vad fint. Ska vi ha lite mer, va? Vi måste ju testa, men en som har lite och en som har mycket. Vi häller i allt. Vi häller i allt? Ja, vi häller i allt. Vill också hälla i allt, Jason? Ja. Okej, vi häller också i allt. Kolla! Kolla! Det är blått. Det var så tungt att den färgade. Kolla, din färgades inte. Nej. Det är blått. Kolla vad häftigt det är, än så länge. Kolla, wow. Och nu är ju i stort sett våra lavalampor klara. Så att vi kommer ta och zooma in lite kameran. Ja, och nu är våra lavalampor då färdiga. Så vi kan göra som så här att vi tar och ställer dem. Eller vi kan göra som så här, vi testar först utan lampa. Och så får ni se hur det funkar. Och sen så stoppar vi under en lampa så får ni se efteråt. Ja. Ja. Okej, nu har vi stoppat i dem. Då ska vi se vad som händer. Kolla nu då. Eran har börjat. Så vi kan kanske kasta i lite mer. Kolla vad fint det är. Kasta i två till. Ja, kasta i två till. Nu väntar vi bara på att det ska börja bubbla. Och desto mer liksom själva de liksom löses upp, desto mer bubbligt ska det bli. Kasta i en till. Wow. Vad fint. Det var ju verkligen en lavalampa. Vi gör så här, vi släcker ner och stoppar under lamporna och ser hur det ser ut. Okej då, kära vänner, jag vet inte hur mycket ni ser, men vi tar och håller den här över. Och så tänder vi och så stoppar vi på och ser vad som händer. Alltså det var så häftigt alltså. Jag tror att vi hade lite för mycket karamellfärg som Christian sa i början. Lite. Men du vet, jag ska alltid ha too much. Ja. That's me. Det gick inte så bra som vi trodde, för nu blir, ska man säga, tagning två. Precis, tagning två, för att jag tror vi hade lite för mycket karamellfärg i. Ja. Och det var inte riktigt den effekten som vi ville. Och plus att jag tror vi stoppar in treon för tidigt. Jag tror vi ska släcka ner och sen stoppa in treon och se allt liksom röra sig. Så vi kör tagning två, ett försök nummer två, fast den här gången kör vi bara en flaska. Och nu tänkte vi att vi testar att köra svart karamellfärg. Så vi kör in några droppar av det här. Topp. Så här ser den då ut nu. Alltså den var jättefin verkligen. Mm. Ska vi testa att ställa upp en treo? Ska vi börja med en treo då och se lite vad som händer? Ja. Då säger jag. Vi ser om den börjar bubbla, man kan ju se den där nere. Alltså den är ju verkligen satisfying att kolla på, men det var ju ingen svart färg, det var ju vita bubblor då. Svarta färgen har liksom bara lagt sig på botten där. Ja, nej, alltså den svarta färgen verkar sig inte tas upp, den kanske är för tung. Så vi har faktiskt blå karamellfärg här bakom som vi testar att kasta i. Se vad som händer nu då. Oj, den ändrade ljus, vad häftigt!
Den ändrar ljus! Nu helt och hållet! Nu har den börjat ha den svarta där också. Ja, det här vart ju en lyckad lavalampa. Okej, då är vi svettiga här nu och har lagat mat, vi har spelat in, vi har... Det har varit en lång dag. Ja, och ni har fått följa med hela vägen. Nu tänkte jag att jag ska visa Doris goda maträtt här. Alltså allvarligt talat, ser inte det här gott ut? Det där shit. Ja, ni kära julekrigare, nu är det dags för oss att hugga in på middagen. Och det är ingenting att filma, för vi känner att vi har gjort vårt för idag. Och vi hoppas att ni fann den här videon underhållande. Ja. Om de gjorde det, Doris, vad gör de då? Bomba tummen upp. Knappen. Men kära vänner, det var för oss den här gången. Precis som vanligt, tryck på den här knappen. Gilla och dela. Det var oss den här gången, hejdå.